said 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 homes through the low wet ground. 399 holes as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime of weed. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the valley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss.
got some talk in my ear. From the grain to the gray old moss. Clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss out on this finished cross. Yeah, yeah. The weather is the boss. Good morning. Jag ska ju börja med den där laddarna. Ja, det. Bladesin, joo. Bladesin traktor. Titta loss. Det var lättast bara att ta järnspit och sen slog man ut dem. Men du behöver någon tapp, du behöver sån där tapp att slå ut dem. Sån där tunn sån här. Sån som är så tjock som möjligt med att den förryms in i. Eller så, ja, det gick, när man slog ut det, man måste ha, det gick nog med järnspit att man håller sådär på rätt sätt. Jag tror att det järnspit det gick. Så bara man fick spända sådär på aslet så gick det tycker jag. Men det där kanske går på en ensidigt. Let's see if this works. Get them chains off. Where are they? Och de har förhoppningsvis om de är i undi så måste det där. Ja, det där är inte undi. Att man kör framåt. Skarvigt. Om det är undi så är det bäst att köra framåt bara till någon. Where are the connectors? Not collectors, but connectors. Can you get it or do we need to wheel forward? Där måste gå. Så det är sådär liksom. Att det är inte mot tappen av bäst. Det var det eller så var det något annat. Jag tycker att det var någon patent som gick bra. Jag tror att det här gick ganska bra. Man fick det där. Men jag får det så att det hålls så att det kan röras. Nu rör sig nog. Det slipsar nog så far det måste lättare bara få det först. Man ser att det är rumba, att det är rumba det kan man se. Så att it can move. Nu sådär, nu är det bra. Nu börjar det slå där bara, nu rör sig nog. Inte far den, om det inte rör sig så kommer det bara ta puttelee lite ut. Annars skulle det vara hålla i med en kniptång, men jag tror att om man håller i kniptång så får man hålla det här då heller. Det är lite bra. Svara här en. Anna var att det där, det är nog röras lite den, men nej. Det Anna var att hålla det. Lite större går det. Ja, det går nog med en hammare att slå det, inte det nog. Det behöver ju inte, för jag trodde att det skulle vara, man slår ju inte liksom ut när man slår det liksom på flat. Ja. Med kniptång behövs det ta det här som håller där chainen eller får man det för hand. Här ska man kunna ta en kniptång kan du ta nog. Det behövs till de här lockersina. This guy that just holds the loose end together. This is comes loose from
here. No, that's connected. That's connected without that guy. Interesting. Nämä perus tongi, vaan taas tää ypyrän täällä. Joo. Fyllään där millan. Det är det där. Var det här silar lite där så slår man ut. Ja. Det är bara det här som håller i händerna. This end loop. Jag trodde det var det som hängde löst, men det här är liksom den main chainen ihop med sådär. Ja. Jag vet inte vad som kanske det var kanske. Det kan ju bli här bara så här. Behöver man sätta den någonstans. Ja. Men nu vill jag ha lösa Nu får jag, det är så lågt man kan ha en sån här, man kan ha något till slå på backen under. Om det växte man. Men det blir häng där så blir det liksom. på backen så vet jag. Vart är det skarven nu som skulle där? Nu skulle det vara mycket rörigt. Shouldn't move too much. Slipsar det nog för det ryms inte sen. Den börjar kunna falla över. Större hammare. Ja. Bigger hammer. Not enough weight. Gotta get the solid punches in. Nu skulle det nog röra sig. It feels so. Yep, now it's moving. Just make it flat, then it should come off. Det räcker lite här. A little bit more. Now it's flat. Then it's just to unhook it and then put those in a bucket somewhere before you drop those. Or put them somewhere. Then the inside should be somewhat the same. A little bit of a tricky spot there. Now it should be just the one guy somewhere here. Is it there?
is it? There. That one. Är det illa slag? Är det från fel Du sida? får kanske där, du får det att det hålls liksom. Nu är de spänt. If you can hit somewhere. Det börjar fara dit. Kanske jag får det liksom. Det är lite den är så lågt ner. Det är där. Det är nästan att man får den. Det är bättre alltså där lite ovanför. Nu flippar nu till det. Nu måste slå dit från det. Det är det bästa hållet. Så är det nog spänt med. Det är inte det bästa hållet. Kanske att slå dit från. Now it should be tight. It shouldn't be moving. Maybe this stops moving now, then you should be able to get it. Ja. Japp. Now they're putting gravel on the road, for sure. There was a truck with the tip, or the tip top. Now they're for sure putting gravel on the road. Big road. Ja. 100% confirmed. Nu börjar det komma här förbi. Needs a little bit more punching. Mä tar här en ska lite pankka. Ja. Kommer slås bara. Ja, så det här undan så där så far det bara i backen. Ja, kanske det går så. Så det är svårt för. Tack Ja. så där bara bort det far. Try on the ground. Tappen palettiin meillä ainakaan hinsuus far. On det bara en pippar. Det finns nog någon sån här utdragare tror jag det där, men inte det annars. Man får det, att det inte rör sig, bara slå bara så far. Inte vet du vad du tar inte så blir så stor tapp, inte det enda stor. Vad det, vad heter det, vad det bara svarar när man slår. Det här så bred, det här kilar vet du där, det får inga i det för den är för bred. Därför det var inte någon skillnad hur stor den är, bara att du får slag ihop det här viskliga slag så inte det annars. Inte tror att det bredden är så mycket skillnad. Bara det är inte så tunn att det kroknar när man slår.
This is my what is it called? A staff. Joo. Wizard staff, except it's a iron thing. Jag provade nu det var någon sån här något metall som är ett hål mitt i. Nu kommer jag ihåg från förra året. Now I remember what's even better than this. Something heavy metal that has like a hole in the middle. I think we used some of these. This might work better. Actually, I don't know if this is gonna hold, but this then you can punch in the middle. Or is the hole too big? Maybe we used this last year. The hole is too big. Is the hole too big? Might be. Something like this, but with a little bit slightly smaller hole would be better. I can hold the chain away so it's easier to punch. Now it went. Now it went. Japp. Det här är kanske bättre än det annat slå. Joo. På det fast i kättingen tror jag det går bättre än eller på det helt fast. See if the other side is better positioned or if it's underneath then we need to move the tractor. Okay, this other side is better, but how do I fit here with my backpack? Ah yeah, this is better height. It's a little slightly higher here, I think. It's connected. Where is it connected? Ah, it's right here. Yeah, this is perfect height. Now we can do this. This is the way. I mean, I thought, and these are better to take before that. It would be best to not even take these open, these first. Because the tighter you have this and more solid the easier these are. Joo. Now that should work. I can even tighten it like this if you get it good. I can, maybe other end. No, other end is small. Maybe it should work if you punch there. I can try to hold this from the other side. Maybe this is better. To get it's you need to get tightness on it, then it's much easier. It's too loose now. Yeah. I can punch with the hammer. I think I can. If you can hold this, I can punch with the hammer. Joo. If you get this to hold there, I think I can do it. Bigger hammer I would take first. I need to position this right. Could be like a this could be like a I'm gonna take like a flat metal piece that fits inside there. It needs to be not thicker than this but bigger than this. That's gonna work better. Something flat. Just something so you get the solid punch in there. Any like flat iron. Small flat iron piece. What's this? This would maybe fit. Maybe this will work. This is not too thick, then this might work. Hello there.
This might work if I get this on top here. Need to get it stay like that. So it doesn't flop around when I punch. Now it might work. This might work. If I get of course this is too big now and this is in the way. If I could just find a little, like a flat piece like that, now I would need to hold it from here. Yeah, now it goes. No problem. Once you get it solid. Yeah. So it can't move. We can ta den when the tightness is on, we can try to get the other one. Same style here. Get that punched. Yep, like that. When you right tools, it's easy. It just can't move. And it's best to have everything else on, do these first, because they're the tough part. Yeah, tough part of the chain. The sides were off on this one already. The small guys are attached here still. Or where are the small guys? Did you take the small off already? Tog du den där små varten sivulla? Det andra sidan var olika, så det här ska ju bara hänga här, inte behöver man göra något det här. Det andra sidan så var de här sätter fast i. Sen här är de bara så här. Men det är någon skillnad om man ser framåt eller bakåt, så det tar alltid vet du åt fel håll, men det är någon skillnad. Nej, men de var olika, vet du. På andra sidan så var det här sätter fast i. Ja, men det är någon skillnad. Men där inte började göra något. När backade i skogen så kan det lossa. Men lät de här inte börja röra de här, lät de här vara så här. Ja, men vad ska jag ta henne då? Inte något. Han är någon askar de där små. Ja, det är det där. Jo, att de kommer. Nu är det bara att köra framåt. Ja, den där fyra. Var det loppa? Men jag lägger det här tipo, något på kanten. Något så nära. Ja. Så kan man lägga på en pallo så det sätter kokvitarna i samma pallo. Ja, När man har den här, man kan köra med den här gaffeln, fast då kan man köra med den samma. Lyft pallen, sätt den. Men startar den då? Så, men det där... Ska man ta loss brämen samma? Men om det behövs Man kan lägga det vara fast jo. Jag tror att det kommer snö ännu, men tyvärr det kommer mycket snö. Inte som jag tror att det kommer vet du under 5 cent så att man inte behöver plog. För när Man kan lägga fast det skulle vara plus 10 alla dagar nu framåt. Nej, det kan vara fast nu. Det kan vara fast jo, för det kan nog, om det kommer 5-10 cent slask så behöver man dra det där. Men den här som man kan köra ut och så tar vi drar den där åt sidan så kan du köra in tillbaka ju. Och inte ska vi göra med den här bara inte. Nu. Nej, vi kan lägga det pallo på utsidan, får man den. Så får man med annan ja. Ja, de här lättare drar de bara ut där. Då drar det ut och pallo. Här är professionella työkalut får de där bort. Det här gick bra att slå där, slog man på det här. Det där gick just i millan, där slog man så där bara får de ut den där tapparna. De där tapparna som håller ihop där mitt på. Det är sån här med mitt det där. Så det här får just i millan och sen. Ja. Drive forward, then chain should just fall off. Och nu är den loss jo. I said that vi kan se på här eller dit.
drar jag på den. Så. Här bara en och Ja. en annan ting. Så det aina kasan blir större utav det. Aina. Jag får nog själv. Det är ganska, det aina kasan blir så stor att det är ganska hit här kan det ganska bra. Ja. De andra är större. Så att det blir så att de där får in ja, de andra där. Vad är lättare att flytta än gamla när det bara... Ja, de här är mycket lättare att flytta. Lite his att man får gaffeln. Just den här. Nej, men så att det blir balans i det. Inte så här var de förra gången, inte det någon skillnad. Nej. Inte bör de vara under press. Bara de bara ut något. Så går de andra här. Ja. Det kan backa in den tillbaka. Ja. Kan man ta ut här och så annat. Ja, jag kan köra den något där. Ja. Ja. Så vilka var det dit här. Ja. Hammer has fallen. Whose hammer? Just random hammer. Färger för de här. Don't think we need these tools for the other chains. We might need these. Other truck. Ja, något så att det är ganska nära att dra på det. De är tyngre de där. Här något så är ganska nära på. Ja. Startar den. Ja, nu startar det. Ja, annars kan det vara svårt. Det har varit minus i natt eller nära noll i alla fall. Så har fått jättemot varit sen på efter de har puts sömnen där torka sidan. Ja. Ärten bort. Från sidan det där klockan passar. Det såg i bilden hur det ni såg ut när klockan till det. Jag ska byta så. Kan man beställa som Mm. till det. Det är tork. Jäähdytys ajan kello. Nej, jo. Den har varit jumitukseen. Man vrider på det och så lägger det igång så står så far det inga. Ja, den fast slitas så Det mycket. är 4 meter fast i det där nysånet. Så ser man i det. Så tror jag att stämma. Ja. Just var de och kippa sand på musavägen. Ai kippar. Nu var det riktigt säkert. För förra gången, jag trodde de satt salta förra gången jag såg räckan kört. Men nu den for med flaggan upp där upp. Så nu satt den och sand på musavägen. Det är mycket ställsamt sånt där. Dessa gropar, men nu det bör nog säga torka upp musavägen nu. För att det här vårvägen alldeles torren. Jo, det var något ställe som sånt här smält. Bort lite, ja. Skuggor. Ja. Men det är nog många. Här är alldeles torren. Att skulle Alexander och Lasse skulle lägga allt av. Den Den där behövs kniptång och sen behövs någon som
var den fast. Det går att få i bilen. Kniptång och nu alla Det kekko. går att få i bilen. Joo. Sakna. De är ganska rena nu, de kättingarna. De där var tosi rena. Och de där nu när man bara kör här så faller det av att muta. Så är de lite lättare att lyfta i. Ja. Nej, så är det alltid. Det är ju det nästan frusit backar från i nattligt. Eller så är det så torrat. Ja. Nu kan det bara få harm nu, det är torrt. 20 mars så det är alldeles torrt. Ja, men det källarna far och det är inte det ofta som det är så där torrt här tiden. Jag tar kniptång, ja så någon need pinchers at least and then something else. Pincher things and they are, maybe John has them still somewhere. Att de blir någorlunda upp. Där. Att satt du kniptången, blev det något ski eller? Det här kan man ta loss nu här. Ja, vart satt du kniptången som där just då? Ja, men... Är det bara den andra sidan är dit på nedre sidan? Men Ja, vi kan lätt vara där, jag kan ta ena och så flytta dem sen. Vet du, vi lagar det här ena här så då kan vi flytta traktorn lite sen. om man kan tala att det inte är backa emot. Det är lite högt där att det passar bil där. Samma det här. Inte det är någon skillnad, man kan ju flytta palen sen vet du, bara fått dem bort först och tar man palen närmare. Nu är lite bakåt, så är det bättre. Det mutar jag från vår och från vinter. Nu kan vi ta loss. Vart satt du kniptången Tom? Du hade just. Det där gul kniptång, den är bra. Här får man det. Kniptång, den är typ på. Den var hi något så. Jag tog första. Så får man bort det här härifrån. Det är din, men inte jag något kort. Det där loss. Det tar lite, man ser att det tar lite i när man kör snön. Det skulle vara lokal lite högre upp. Det är bara det där så det var typ vick och kek ut. Ska man sätta tillbaka det här samma där så den är färdigt. Och där så blir den så de. Så är det mindre chans att de tappar. Så man ställer nog i ask så alltid att så man måste hitta asken sen och sätta tillbaka. Den där är fast. Du kan ta den, jo. Sen tar det här. Det är lättare att ta det här loss på insidan förrän du tar det igen så börjar det börjar hänga på det här insidan. Det här är värre annars. Här sidan. Där får du loss den. Vänt nu bara, jag tar det här skruv. Vänt lite. Det är ganska lättare att ta det här sidan först. För det, ja, för om det där är yttersidan så är det fast det hänger så får man. Om det spänningen är uppe och hisar det lite. Loss där, knopen. Ska se. Får det falla ner. Där, och sen den där. Man kan spola här lite, lossa bort hjulet sen. Där. Sen får det så där. Sen ska den där hit. Ska se. Ska se, det ska ju komma liksom. Där ska jag släppa därifrån här nu. Men det ska först det där inuti. Det där måste ju bort. Måste här bort först. Hur är det? Nej, det måste nog det där komma. Ja. Det kilar. Det måste här med. Så hit. Stå ner det där. Stå ner att du får ner det där. Det där. Den här ja. Ja, Ja, där. nu kommer den här. Nu loss. För det far det där, inte far det i Milan därifrån. Så det måste, ska det här dit? Liksom dit. det måste inåt. Dit ska det.
Bussar. Måste få förbi. Katsotaan, måste man liksom fara sådär. Han är klämd, att det inte är klämd i nu det. Måste förbi det magasin. Det går förbi där så. Måste det så. Hur ska det där komma ut ifrån? Jag måste tycka att det måste vara milda. Hade du klämt i nu det ifrån när man Jag kör? måste klämma det in nu. Så då kan det vara lite, måste ta dunken till för att sprida ut det där. Jag måste ta sådär. Sådär. Eller, ja, man tar det man stuvar den i nu mer i nu hit. Sådär, nu får du. Ja. Måste. Så var det. Det Det är lite pusselbitar. Nu. Man kommer inte aldrig ihåg när det är så långt ifrån. Han far på det. Nu är det här loss. Ja, så andra sidan. Den här kommer nu. Ja, så kan man lyfta lite här för så blir det ingen spänning uppe här nu. Det var inte liksom så. Nu, sådär. Och nu var det där igen där. Där. Nu är det tillbaka här bara. Ja, det är en annan sida. Men ska jag ta andra sidan med samma? Det är lättare om du kör. Vart är det? Det kommer upp där. Ja, det är mitt under det nu. Ja. Eller är det enklare att ta loss här nu? Nej, men det är de mitt under nu. Nu går det inte, jag måste bara ta sån här till likkuva. Nej, men nu får jag det här, men det är inre sidan värre. Ja. Det är nog bara kör vet du, en meter framåt. Jo, lägg igång back då. Eller framåt, så får det Ja, hit. men det andra måste backas vet du. Det kommer inte framåt. Ja, no back då, ja. Back, Backa. jo. Backa att det kommer här nu. Jo, backa att det kommer här. Så far Det rullar. Rulla. Det rullar, ja. Ja, nu är det mycket. Hur mycket ska det komma upp? Gärna over. Ja, Ja, så att det kommer här passlig höjd. ja, nu är det bra. Nu är det på. Ja. Det är inre först ju. Ja, helt loss. Jag tar bara det här. Det inre är bättre att ta. Jag kan ha knäs, jag kan ta det inre. Nej, ta bort saker. Ta bort det. Du behöver inte stämma det där. Ta bort det. Ja, men jag lämnar det så att det vet du så att man inte Nej, tappar. men det behöver inte stämma där. Nej, men det ser man sen nästa gång. Inte det vet du, det ser man sen när man ställer på dem. Så tar man loss dem till första. Det är bara nu att de inte hålls där till nästa år, inte det. Där ska du ta det här. Ta bort det nu. Bara kör i snön. Men nu blir det ganska rejält. Ska vi se den här sidan det kommer. Nej, nu ska det därifrån. Nu tror jag att det här sidan kommer bättre. Jag måste se vad jag får den. Jag har inte helt ännu. Där, nu tror jag att det här sidan är helt. Där, nu är det loss här. Ja. Det är innan. Ja. It's loose. Betydligt lättare att ta loss än att sätta fast. Fast får man alltid fundera hur var det nu och sen kan man alltid, det blir alltid lite spänt. Och får man lite. Det är bara tillbaka. Ja, så kan du backa i palm med samma så. Så kan man ta det palm där riktigt nära. Som, Så backar man palbisen. ja. Bakåt och sen tar du palm, sen kör du palm så det är så nära som möjligt. För de här är inte så lätt att dra. Man kan inte dra dem 10 meter. Man håller, tycker att traktorn håller. Här kör man. Ja.
är grova, det är 11 mil. Det är såna här skogsketjor, ja. De andra är kevyt ketjor. Det här är min raska. Det är ja. Det var gärna. Ja, det är nog Risa kunna. Skogsbruk. Får du ta det pall någon gång här så är de lättare att dra på. Ta pall och sen sätt den här någon gång. Fast först här så drar man den här sidan och sen nu kan man backa ännu lite längre och så drar man den där. Ja. Det är när man har traktorn igång så det är lättare så. Joo, det är kolaringar skravling. Och där. Först fast här till det här pall. Bara få han här så lyfta bara dra lite. En kassa där och en kassa där. De här blir en stor kassa till dem. Där är bra nät. Jag kan ta, ska jag dra eller vad är taktiken nu? Det är lite mer motstånd. Så att de inte faller allt för mycket miljoner. Där. Så jag får hifrån bättre så här. Här. Så här går det bra. Så här får man nog ena jag får nog ganska bra här. Det är inte för tungt men om du skulle behöva väga mer än det här så skulle det behöva svårigheter. Sådär. Så kan du backa lite närmare hit. Ja, jag orkar nog det, inte det något. Man får där ryhtin rakt bakåt så är det bra. Om man hamnar dra åt sidan så är det värre. Så här går nog bra, inte det något. Jag får själv hifrån. Där. Like that, we got the chains off. And we put them in the somewhere in storage for next year. Chains for the older tractor are much heavier than the chains for the newer tractor. They're more heavy duty. Ja, rymse, jag tar det här bort. Det här kan vi flytta bort med samma. Roller we can put away too. Not needed this year anymore. Ska jag flytta den här med samma? Vart jag brukar ha den varit i Neba eller? Jag kan rulla den för hand ner. Men man måste få det där, får du med gaffel. Och man ska få hifrån rymsen här man. Om det ryms så ska man ta där och där. Men det ryms i millan där. Du kan prova. Det ska nog kunna gå. Lift it with the forks. Then put this somewhere away. Nej, ta därifrån bara. Ja. Ska man föra din något ner bredvid det där andra kejkan? Ja.
Det här kan vara något, det här tappen. Att den hålls med den. Det här kan jag sätta ner i som traktorn. Den här. Det kan man sätta ner i som traktorn. Så nu borde gå, om du får runt i där bara så går det nog. Then we don't need to, otherwise we'd have to take the forks off, but can hopefully lift it with the forks. Or under the wheels, I mean, but see if it fits him in the between there. That should work. Yeah, now just lift now. That'll work. Yep. Det gör inte något. Nej, nu är det upp i luften nu. Lyft upp så att det inte tar i backen. Det rullar i backen nästan. Lyfter det tillräckligt högt så det rullar. Nej. Om du har fullt upp, ja. That'll work. Put this back in the fire pile. Och där. Här kan sätta i som traktorn när de är ner. Så det att det inte är något allt för mycket upptavare backar. Va? Nej, men det går inte. Det däcket tar det, men under däcken skulle kanske vara lättast. Men så där går det nog. Man inte bara söndrar det. I can start greasing the snowblower probably. Put that away. Snöslungon kan man ha sett bort, det är bara till rasvaa lite. Joo. Joo. Joo, inte det. Det är tomma tuulossa. Jag tror det. Ja. Ja. Det är ju inte annars bara det, så att den är talvi, alltså sommar. I sommarskick. Nej. No kännykkä joo. Mä siirtin undi nu. Det var sist. Marjari. Det är något som vet. Så det där hittar. Joo. Något håller inte på att falla loss. Det är bara inte det. Det håller. Det köpte inte det från den. Det håller sig den bättre än den här. Jo, det är säkert härligt. Ja. Men det går bra det där. Det svarar bra. Bättre än den där. Sen nu delade den nya så nu är det bara någon milli kvar. Ja. Det är när man drar på sand. Så. För det är bra att få. Det inte får så mycket sand. Ja. Att nu i år frös det liksom under färg. Ja. Man ser bara mackar dit. Ja, må vi spruta något. Det är nog den där delen som rörs, inte det är annars. Inte det är annars så mycket skillnad. Slangarna, ja. Spruta lite kanske. Bäst att... Ja, bäst att köra först för man har slangen, annars kan lite knurrt slangen.
Chains are off. Summer mode engaged. We're not gonna switch the tires on the cars yet, but maybe later this week we'll switch the cars over to summer mode. Ja, det kan ju vara opa när man behöver till något. Nästan. Där är en sten som man ska sten. Nej, den där som är lös där. Ja, det skulle ha gått nu. Ja, det skulle ha gått nästan. Back här så smörjer slungan. Ja, om jag tar den ut. Back här. Smörjer den. Nippla för axeln. Smörjer med slungan. Se on glöden toimir eller inte toimir. Se on glöden toimir. Ja. No glöden är inga toimir så det kan att den startar. Jo, sinne det undrar ju. Det är något strömfel, något är det som inte on. Är det kopplat bort glöden? Det är något som inte toimir som det ska. Noll så går det. Ja. Det är på vinter så det är värre. På vinter startar det inte. Did get it started. Ja. Man behöver backa bara att det kommer lite slungor nu i kanten. Ja. Det här är bra nästan, kanske lite släpp ner lite. Lite bakåt ännu bara. Bakåt ännu. Ännu lite. Ja. Nu ner bara det här. Bromsen på och så släpper du ner det. Släpp ner det. Spray. Spray a little oil on this one. It's time to spray. Don't wanna be downwind of when you're spraying the oil there. It's the oak starting to wake up. These are starting to bulge up soon, and then the leaves come out. Not yet.
Ja, aika häftigt, ja. Kannu med en hylla. Ja. More grease is needed. See. There should be one pump guy. Aika vetämään. Se on mjukare. Kom där nu. Jo, det är bra. Heitta. Valjat ja lite astas. Jo, heitta räcka. Nej, de där har till och med rasva där jo. Vingarna. Jo, det får. Så det är Anna. Här är från Anna, jo. Bläddrar. Men det är bara de där som har rå bulten. Ja. Men det kan bara smörja så. Det håller inte fast. Nej, om det rörs lite så det är bra det är rasvat. Så är det alltid mindre chans att det där. Den slits mindre. Ett tag räcker ju. Ja. Jo, det får. Ett tag till. Jo, det får det. Nu är det här. Jag har skjutit tillbaka bara. Det är olja här först. Ja. Ta bort om man kommer inte bli olja själv. Olja blåser dit att skulle flyga bort. Flyga ut, fara in i hytten där dör fönstret. Går ett fönster först. Olja in i hytten. Vänt, han stänger fönstret i det traktorn och tänker få olja in i hytten. Vänt lite, hej! Vänt lite, hej! Han stänger fönstret så att den får olja in i hytten. Vänt lite så att han stänger fönstret i. Jo, stäng jo. Så att han får in i hytten. Det blåser dit. Ja. Don't want oil in the cabin unnecessarily. I think it's blowing that way. Så allt blir där rasvasta jo. The wind is, according to the smoke there, the wind is coming from that direction. Ja, de där bagagebackar, inte det så mycket. Det är inte någon målas på den där kemikalier. Ja. Här var nu däcken, man kan den klättra upp dit som man vill nu. Den håller att klättra den om man vill nu. Ja, där This is going to be like a climbing tree, good climbing tree in the future. Där björken är ganska Oak with big branches, good climbing tree.
lite, ja. Men det skulle nog vara ganska mycket sol då. Ganska varmt i alla fall. Ja. De var samma, de var det ena sten de kan vi ta med samma där skopan fast Ja. det ena, jag får rullan i skopan, den var inte så stor. Ska vi ta det nu samman? Man kan ta nu så kan du skippa den dit också. Det är bak. Det är bara det var lite så. Bara före man glömmer den, utan när man har traktorn igång så. Sen ställer vi den där, de gör liter i. Det kan vara det havet, ja. Sen blir det fast, ja. Det flyter bort, ja. Ja, det var inte så kallt i natten. I han kanske inte blivit så kallt när det var varmt igår. Nej, lite sån där nu för tiden att det kunde vinetta. Jämfört med några äldre traktorer startar så här kan. Ja. Men det finns inte den där just därför att både 10,2 och 4,2 kilowatt start. Det är mycket motor. Man kan starta motorn när det är så här. Det kan nog 4,2 kilowatt start. Ja, det är jumittaa något. Spraying a little bit. Ja. Börjar bra just.
Jag rasade under stor sten ganska mycket och bröstan fyllde i några stenar under den stor sten och slida liksom hiåt hela tiden. Joo. Började rasa under lite. Kila under emellan. Jag skulle ha den upp dit. I can only go here, open the door, so it's ready to put in. Var det inte nu i alla fall. Inte nu och inte nästa vecka. Så kanske sen, eller sen var det först sen efter det nästa vecka. Nej, vad är den där? Så det bara dör. Yeah, you can push it a little. But it's good there. It's not in the way there, but maybe push it and flip it over, maybe. Yeah, flip it over, yeah. Yeah. Don't go. Okay, now it's too close. If you want to put this on the rocks, you could go there, like this. If we go here. I can flip it over there. Nah, I think it was right there. But I can go here. Like this. A little bit more. And then flip it like this. Oh, then maybe flip it even more. Where did this guy need to... That guy can put somewhere so we don't drop it. Because if that's in the grass then you won't find it. Sådär, nu där har sig. Now it should be good. Now it's not in the way and ready for next year. I can open the door. Door here. Doorman. Should stay open, the wind is kind of pushing in the right direction. Then the snowblower should fit here in the old building, old smoke sauna. Pretty smoky in here. Oldest building on the farm, I think this one is. No, nu kan du hämta det här först. As you can see the floor, very thin layer of concrete. So it's frozen and cracked up, but yeah, this building is probably, I would say 60, 70 years old. But yeah, originally it was a smoke sauna, and then this wall probably had like a window in it or something. It wasn't open like this, and then later they opened this up for like just random storage. But first it was just, but kind of an important building, smoke sauna. I think maybe they even lived in that department then. Because yeah, this was the first building I think they built here. Then they built the original house. And yeah, maybe they built those simultaneously, or maybe this one was built first. Not really sure. But this one is the last
our oldest building standing at least. But yeah, the greenhouse is ordered, so at some point this week I think the greenhouse will arrive. Then we can start building that also. Bob the Builder that. Doing now something.
definitely gonna be well greased, the snowblower. It's greased from every direction. It's kind of good, then it doesn't rust over winter or over the summer, I guess. Everything works better next winter then. Here we got some, oh, there's some old, for loose hay. You put loose hay on these, put that in the field, and you put on this stick, and you're gonna start building like a loose hay, big pile of loose hay up in there, or off the ground. Maybe it was for grain, like for oats or something, but we got some of those still. Those are old, those have not been used in like 40-50 years, they must be old. A few saved of those. Bunch of front weights. Anybody want to buy front weights, you can sell a few here. I think they're like 45 kilos a piece. There's like 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, like 16. Could sell like 10 of those. And there's some old rear tires from the combine, I think. Then some random cables, random stuff. But it's too in. Du får inte komma upp av det där bak. Och den bara innanför den. Ja. Kanske där är vägen för djuren. Inte de skulle just börja rymmas förbi. Det är det där gick. Och det är ju. Det är jätteligt. Pyörät. Det är några stenställ. Men ja, de är gamla. Lite faner i och sånt. Inte visste, jag kommer inte ens ihåg att det var sån faner. Alltså, det är ju sån där. En större bit.
Hi det. Annars det är allt där uppe nu, men det hier lite. Jag ser att det får upp där. Ser att det kommer in på den. Ja, nu ser man ser bara att det blir, att det är innanför, ja. See, this guy fits in here. Nu kan det hända att taket tar i det där. Jag kommer inte ihåg om det taket tog i det här bakfönstret. Det är annars sist ju. Ja, jag kommer inte, man måste se. Det kan vara upp fast ju. Mm. Maybe hits the roof. Ja, lite neråt. Ska almost gonna hit roof. Och där. De lägger in som upp. Now it should be good. Kommer bra. Det är inte så bra. Sitta pittar in. Valmeter och pista den. Ja. Att det kommer bort där i. Nu bör det nog just va? 10 center. Ja. Nu är det ganska bra i. Nu och ner. Det är lite hiåt men det är nog bra. Det är rejsligt innanför dörren, ja. Ner bara, det är bra där. Ja. Då är det innanför dörren. Det är bra där. Mikä kommer före loss? Tryckstag eller? Ja, det var det. Det är uppgift. Men är det på här? Det här är inte... Det är loss nu. Man skulle ha slungor var bättre att ha i det här långhållet. Så skulle det få med backen bättre. Det är klara med slungan. Så tycker det på att viktigt. Nej men vet du, så är det vet du fritt. Nu så man har den så klämmer Det det. kommer så här. Så puskar det hit. Ja men inte man bara lyfter ihop det. Man skulle ha protika med det här långhållet. Ja, men det är bra. Det är sen när det är botten så går det. Mm. Så Så- ser du dit? Är det ner där? Det är luft nu, ja. Jo, den kan längre. Den har varit, den slungorna har varit liksom för så mycket så här. Jo, det är. Nej, det är inte rakt. Trappan är ner. Ja. Så där så kommer man loss. Det här är bara det går, så går det att släppa ner bara. Jag kan ju prova neråt härifrån. Ja, ja. Det är riktigt där. Ja. Inte ta bort den där först. Varsågod. Prova muljauttelee lite, annars skulle lite bakåt framåt. Kan inte de tapparna, kan inte de vara hit kvar? Jo, men kulorna ska med. Ja. Det här är löst. Det här är löst det här. Och där, det här är loss. Och nu, förlåt. Neråt. Det far inga, kanske är så kallt. Neråt. Det är Neråt. så kallt att inga far ner. Neråt. Neråt. Det är chill. Nu går han. Jo, jo. Och så tar kulorna i traktorn. Och de här andra här. Ja. Och vi har ju. Kulorna i. Ja. Kör lite framåt.
Nu kommer man ta det sten dit på den när jag stänger dörren. Det var någon sten i upp. Men det här är It did fit inside. Barely. Den där dörren ska först till klinkan så får det här först. Lyft lite. Men det har hållit ganska bra. Ja. det går just. Det far nog. Fast jag fryser upp och ner. Ja, nu. Det är stenen och den kommer på difrån. Och kommer det inte 26 ner. Nej, inte kommer. Got one rock that we could take with the bucket here at the same time. Där är bra. Nej. Rolls pretty easy. Little rock. Så är allt bra. Sen tar vi de där möblerna ut, men inte riktigt ännu kanske. De kan vara i en stunden. Nej, den är uppe igen nu. Ja. De möblerna, det är inte bra. Det är så kallt att sitta ute, men snart kan man ta ut det. Det där kan nog vara en fågel som har flugit ut för det var fjädrar. Nu kan någon gång fara emot och så flyger de i väggen nu. Det är mitt på rutan liksom. Ja, det är ett fågel så här. Rävar i jorden. Eller så är det flugit, vet du. De bör ju inte dö. De kan, vet du, förrän det kan få sönder så kan fågeln inte börja dö överallt. Det var som nötskrikan ner. Ja, men de kan inte någon gång dö, men någon gång flyger de iväg. Att det tar stämmer sådär. Om inga nackan fars. Ja, hieno työkalu. Jag hittade en 2 työkaluja. Hamar och här som här. Työkaluja löytyy. Det är bra att hittas. Ja. Man lägger så faller det åsen. Ja. Jag kan fast i sådana. Det behövs sen nog just ut när vi byter däcken bilar. Så behövs det längre åt. Ja. Ja, axlarna går svart. Ryms de dit ner? Är de båda smörja de här? Kan man inte sätta dem dit ner? Jag kan sätta dem dit så är de inte i vägen. Det här bakom. Ja. Det här är bara ett svarax. Ja. Ja, kanske det här ryms där och sen är det längre här. De ryms inga tror jag annars. Ja. Heavy boys. Of course doesn't fit in. There it goes.
PTO shafts. Så är det färdigt där, så är det nära att vi tar det där automatiohjauksen. Nu får Difon flytta till det här när de är nära där. Det kan man göra sen snart. Det behövs sås för det behövs puimuro, inte jag för. Så det är nära att flytta ut där. Ja, nej men det rattnar, det går att byta när som helst. Det går bra, bara det blir lite varmare. Det kan ju bli obekomliga ännu. Ja, nej men sen snart när det börjar bli där halva april så vet man att det börjar bli sån på riktigt. Så flytt. Ja också nu. Pumpjärnen jag håller den fel. Nej, det är där miniaxeln. Aj, ja, det var det som var tom. Det är cirkelaxeln. Jo, det ser 35, den är lätt att lyfta på resten bra. Den är tung annars. Det är cat yx. jo, Cat en halv. omställer 5 gånger. Det kommer ut. Ja, i 3. Ja. 3. Ja, så att det kommer ut. Och så kommer det ej. Rasvapommittaja. Puts. Så att putsar ur och bort och samma sorts sprätter. Joo. Nu kommer en sån mer sand. Nej, det var en bil. Och så kar. Men där på museet, där drog de ett i morgon ett lass. Nej, onko ne kanske dividit där? De där så att de sämsta ställena de säästöt. Där håller veden, där var nog det sen. Måste fylla i lite rejst med grus. Måste bara byta trummor där. Det rinner alltid i trummor så rinner det åt sidan vatten. Ja. Eller något svar. Det går så gör man. Där ser man senare när vi kan nästan byta däcken i min bil tror jag. Sommardäcken. Snart. Nu har vi tidigare bytt i mars någon gång, kommer jag ihåg. Ja, men det är sen i sommar fan någon gång På morgonen ska det vara is. Så om det är is så är man sen direkt i fara. Nej, men jag behöver inte väldigt fara på natten någon gång så. Man kan ju byta ena bilen först och sen andra bilen senare. Samma vaihtoehto lite enligt vädret.
vi får ju nog sen i april och så, men det var nu i april sen bara på minus. Nu kan det komma snö och då. Det kom en gång snö i maj när vi sådde så, eller harva så kom det, och par gånger det kommer snö när harva. Så det är nu efter liksom en och en halv månad så kan det komma snöflingor. Ja. Men inte så där mycket, men det går lite. Vad är för ledning att vinna i? Vad är det för? Det är bara snö där. En tvinna i all over the place. Jag hittade där på backen, där var sån här, hammaren hittade i, där var sån här, utan de där sån här, som man slår en som var där i motarna. Jag måste falla när man lagar något. Sån här likan som du slog, där var en tjockare som var där i motarna. Ja. Alltid tippuu något lite. Fiksailee så tippuu det lite. Ja. But yeah, that's probably it for today. Got the chains off, snowblower put away. Then we'll see when the greenhouse arrives. And that will probably be the next thing to build outside. Jep. Inte skulle göra något annat nu när det är något av kiknåt där. Ja. Fixings has been fixed. So yeah, thanks for watching. We'll be back when the greenhouse arrives, whenever that is. It could be tomorrow or Wednesday, most likely. So see you then, if not earlier. Great dawn bread, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines.
red tractors in the pines, working through the finished sky, from the valley to the ride, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise, tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings